kör om alla här. Det blir fan mycket folk alltså. Fan, två mopeder också med. Eller? Det där är nog 125. Ja, så att det är en moppe. Man vet inte moppe. Det brukar ju vara ett gäng som skriver till oss och frågar om moppar får komma. Och moppar får alltid komma, men det beror på lite om man hinner med eller inte. Ibland blir det lite snabbare vägar, men om man trimmar en moppe så är det ingen problem. Nu ska vi upp på 100-väg. Vi kör inte så jävla fort. Så nu håller vi kanske 40-50-ish. Sen när vi kommer ut här kan vi hålla 70-80. Hallå! Hej du här! Jag trodde jag hade tappat dig. Men nu är du tillbaka. Ja, jag ser. Jag stegar då. Ja, det blev ändå ett gäng. Sitter Linkan och ljuger igen. My name is Bond. James Bond. James Bond. Det är Bond där. Oj, oj, oj. Anton! Anton! Vår största fan som vanligt. Jag bara tar alla nu på mitt ställe på hållet. Är du på på? Ja. Vi kör!
Ja, ja. Alla vänder då. Jag vet inte, vi får väl köra tillbaka då. Vad fuck går snuten då? Hallå! Kör dit den. Hej! Ja, ja. Perfekt. Lägga resurser på detta. Hej! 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 Ja, det går bra. Hej! Vad sura de är! Ha? Jag har samtal dig, vad sa du? Vad sura de är! Ja, men alltså egentligen, nu har vi inte stökat som vi gjorde sist. Men Kril, det är den. Det är den. Yes! Ja! Nej. Ha? Nej, jag vet inte. Det är tre poliser på kroppen. Ha? Den har jag ett bästa. Den också. Men alltså hans. Koffes. Jag tror det. Ja, då torskar ju inte så mycket. Kan jag låna din hoj? Jag ska bara köra bort där och kolla vad de håller på med. Jag ska bara bort till Koffe. Men det var nog bättre att ta den än min egen. Ja, nej. Tja! Okej, okay. Varför tar de dig då? Är du avvisad? Ja. Ja, någon svarar inte mig. Eller han bara satt som... Ja, det är klart med Sverige. Hände. Kom igen, Anton! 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 Hej hej! Helikopter! Titta, jag stannar, stanna! Du har ingen vattenflaska med. Va? Du har ingen vattenflaska. Ja! Vi tar vänster så vi kan tanka. Ser du? Hej hej! Anton, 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 Anton! Vi fångar mig aldrig! Mm-hmm.
linkan direkt där bakom. Hej hej. Politi. Snyggt! Det var sjukt nära han ramlade precis. Akton! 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 Vad är det? Ta bilen bara, Akton!